Men den psalm som vann idag, gissa vilken psalm som vann idag? Kan ni gissa? Den första. I denna ljuva sommartid. Det är den som fick 12 poäng. Dubbelt så mycket som de andra två. Så vi ska sjunga den igen. Men kanske vi kan vi göra så här. Att vi hade den det är 8 verser eller? På den psalmen där. Ja. Vi kan ta den istället, den första 4 som vi hade. Vi tar de 4 sista. De 4 sista. Ja. Ja, på den. Vi tar den 4 sista från psalm 200. Från 5:e versen då. Ja, från 5:e versen.